Här ute ska vi bygga den nya intervention och operation och röntgenavdelningen på Huddinge sjukhus. Det kommer bestå av en yta av 28 500 kvadrat ungefär, med en bottenplatta som är ungefär 6 000 kvadratmeter. Det är ett rejält bygge. Absolut, det är ett av de största byggena vi har just nu. Utmaningen i det här projektet, det är de vanliga utmaningarna som vi brottas med vanligtvis i byggprojekt. Det är tiden, det är kostnaden och kvaliteten som vi försöker få rätt. Tiden är liksom det, är att försöka få ihop det här tillsammans. Det är mycket som ska samordnas, både projektering och produktion, som ska komma i varandra för att få en så bra produkt som möjligt här ute. Kostnaden är självklart viktig, att se till att vi inte gör misstag eller andra fel som gör att det blir som kostar onödiga pengar, utan att vi ser till att göra rätt från början. Precis här bakom så pågår sjukhusverksamhet. Inne på körnan här, på längst bort bakom mig nästan, så ligger IVA, intensivvårdsavdelningen. Vi har kommit överens med dem att vi jobbar med dem, att vi har möten en gång i veckan där vi går ut och träffar dem på plats. Pratar lite snabbt om de olika sakerna som kommer hända under veckan. Just nu har vi har jobbat länge med projektering. I drygt ett år har vi jobbat med projektering, och just nu håller vi på att gjuta den här bottenplattan som ni ser här, och ska färdigställa den till slutet på april, då stommontaget kommer att ta vid. Här ska vi bygga för pre-postop, och innan egentligen pre-postop flyttar in så kommer IVA flytta in under en liten period, medan vi håller på att påbörja rivning och ombyggnation i B4. Det pågår ju sjukvårdsverksamhet runt omkring det här bygget. Hur arbetar ni med att minimera de störningar som kan bli här? Vi planerar, informerar och har pulsmöten, och även då har tider som är störningstider som vi är informerade till verksamheterna runt omkring. Den här delen av ombyggnationen är en del av det stora projektet som pågår där utanför, för nybyggnation, operation och röntgen.